Du är ju inte med fan 36 gånger fullare än mig. Ja! Det där var ju... Alltså det var lögn. Ja, okej, 37. Okej, lögn. Nej, det är nej, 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 nej. Ljugit som där andra. Alltså... Bajsi! Okay. Nu har du brytit mot 20 kors och det är inget snack. Bajsi! Han säger till att hallå, 36. Redan där vet du om att du ljuger. För det är för mycket. Bajsi är med mig också. Jo. Jag! Det enda som nycklar mig här är BG. Det är han som har säga emot vad jag säger. Vi andra har ingen talan. Självklart har han talan. Vi får vara med mig. Du kan inte... Så man får inte rösta i Sverige om man är full. Nej, det har man talat tycker jag. Du kan omöjligt påstå. Omloj. Nej, fuck you. Jag kan omöjligt. Fuck you. Omöjligt påstå. Nej, fuck you. Du kan omöjligt påstå att Bajsi, han är 3 gånger fullare än dig. Och jag är 36 gånger fullare än dig. Ja, det kan du omöjligt påstå. Jag kan tycka det. Då ljuger du för din 36 själv. Gånger mer högljudd kan jag påstå. Ja, det går jag med på. Det går jag med på. Men det har inte känt sig med min berusning. Jag kanske kan tycka fel, men jag tycker det.